lite mer inside, skulle man kunna säga. Kanske inte riktigt direkt översättning till insidan, men det är i alla fall en betydelse av vad som sker inne i. Tack! Tjena! Jag ska hitta en barber här. Nu jublar alla. Jag med. Det visar att man är sund mentalt om man har ett tätt skick. Sluta filma då. Fan, det är kul någonstans. Kalle, snälla, säg något om fotbollsskolan. Ingenting. Nej, det är ju riktigt roligt. Alltså, man. Kalle. Man är alltid ett par skor i hamburgapet. Alltid ett par skor i hamburgapet. Vi har haft riktlinjer såklart när vi har jobbat. Vi har riktat på 9 fokus, men den är ju definitivt öppen klockan 8. Och kommer man halv 8 så är det 99,9 att man kan få mat och så. Det är lite flytande där. Det är alltid enligt match. Men det står 9 på schemat och klockan man tidigare så kan man käka innan. Det är ingen kost med det. Det schemat som ni såg, som jag hade lagt ut, där vi tar en bild på det och lägger i appen också, så har ni de tiderna där hela tiden. Men kanske vissa små justeringar dag till dag. Men då blir det så, frukost när ni vaknar imorgon från 8-9 eller när det nu blir. Vi har träning 11.30 och 10.45 kommer samma buss och samma busschaufför och kör till anläggningen. Så ungefär en kvart så har vi gått en tid på oss att installera oss där. Materialet för det, Lino, det hämtar man efter frukosten på ditt rum kanske? Ja, 103. 103, det står på den bilden som finns i appen också. Mm. Så vi byter om och gör oss klara här med alltihopa. Det finns omklädningsrum där uppe att disponera, men ingen större så. Det är bättre om vi gör det hemma. Så det är det vi behöver veta fram till...